Hej Petra. Vart är du på väg? Till Oxhälja. Så det blir kul? Ja, det ska bli kul. Ja, vad gött. Suger på munk eller? Mm. Gött som fan. Sockervad? Körmebröd. Ja. Dubbel, kör. Ja. Ja, det blir gott. Vad du äter? Jag ska testa något nytt. Ja. Spännande. Vi är på väg till Oxhälja nu. Vi ska gå på marken i Filipstad. Det är Oxhälja. Det är munker. Det är Bobban. Tjena. Tjena. Så slår du till på munk eller? Jag har redan köpt fyra. Har du köpt fyra munkar redan? Ja. Och fy fan. Det har inte jag gjort. Hedman, snygg som fan. Gjort i ordning sig. Ja. Han solar och grejer innan. Vad ska vi till Oxhälja eller? Jag måste sola. Ja, det är har du sant. Sola eller? Nej, jag är inte sol. Ja, vi ser. Smaska så högt. Driving somewhere in your car. We can sleep under the stars. We can sleep under the stars. Oj, oj. Det är det trädaste på marken. För 150 tar vilken det vill. Rullar den verkligen 5 minuter? Tror du det? Jag vet inte, men jag hittar den bästa. Det är någon som har byggt. Hittar du någon, Bobba? Nej, det är ju... Du skulle ha någon som ser ut som kastknivar eller sådär. Du är ju lite som knivkille. Ja, Johannes. En för 82 för 150, ta vilken du vill. Den här kör jag. Vad kostar det, 150? Ja. Hej Bobban. Kör. Dra av en jäv. Dra av en trudelutt. Nej, du ska höra den så här. Jo, men kör. Men du ska ju hålla så här. Kör nu. Du ska blåsa neråt, lägg den mot underläppen såhär. Jag är emot så jag. Nej, jag kan inte. Men kör, det känns som det är din grej. Kör en låt. Men sådär, kör en låt. Jag kan inte. Hur fan ska jag kunna köra en låt? Kör Metallica. Om du känner effekten här. Det här är inte att leka med, jag har haft den verkligen verkstadskillar. Det är de står på kakelgolv hela dagarna, cementgolv hela dagarna. Exakt. De kommer tillbaka året efter och köper fyra par för de inte håller på att byta bland. Men vadå, vad snackar de nu? Det vill jag med. Vad är storlek? 44, 43, ja, 44. Det är ingen snack utan man bara provar. Men har ni till vuxen, har ni vuxenstorlekar också? Är det här 40... vuxenstorlek? Ja. No. Bara till barn. Är det tillräckligt stor eller? 48, 49. Jag ska vara 52. Ja, 52 har jag tyvärr inte. Nej, det har jag. Det är du som har 52. Yes. Du har 52. Du är stor fött som fan. Ja, men du har stor... Du har den största. Ja, du har den. Hur långt är det? Oj, Bobban, vad fan har du grusat en grusgrop i skon? Fan har du varit? Det är svimmeroddoften här. Det här är ingenting mot vad jag har känt på. Du har känt på en hel del goa. Nu har vi kommit dit där vi har letat efter, eller hur Marcus? Mm. Rinner det i mun nu eller? Mm-hmm.
Känner som Homer nu när han sitter i soffan där och bara rinner. Oj, Bobban, rinner det eller? Ja. Jävla gott. Vart rinner det? Det gick bra allting, vet du. Det var helt salig. Vad fan säger du? Varför låter alla körgubbar exakt likadant? Jag vet inte. Det är 2 för 50-lappen och 5 för 100-lappen. Den här är riktigt grym, den ska jag ha. Den här ska jag bara... Det här är din det. En riktig sån här rassstjärna. Så på den, så på den. Vilken hull ska han vara? Så eller? Nej. Det är ditt ankare. Torshammare, fattar du. Vadå Torshammare? Torshammare såg jag på tv igår. Den sitter ut så här. Där har vi en tröja som Bobban skulle vilja ha. Bobban tröja överallt här. Ska du ha på det där? Tuffa. Ja. Lite din. Det är farsan det. Det är min farsa. Hedman är lite sugen på de här. Nu har du ner allting. Men får han plats? Han får han plats där i? Ja, det är det. Ingen bil. Bobban, testa den här. Det är kaliber 7.62. Och så säger du så här, ska du med till biltema? Ska du med till biltema? Vi har köpt den här. Gå tillbaka. Va? Gjorde jag? Ja, men du får bara en jävla gosedjur. Vadå, vad får jag? För gosedjur. Det är en gosedjur. Vad fan blir det? Vad är det för jävla skit? Jävla vilken blåsning! Det är chefen som har det. Det är chefen som har bestämt, ja, jag kan tänka mig det. Här har du. Det är chefen som har bestämt, det är jag som har bestämt. Hon var så nervös och skakade på den där. Det är chefen som har bestämt. Kasta bilar, kasta boll också. Rappa på med kanonerna. Rappa på med kanonerna. Jävla skit. Hit mackarna nu. Hur många ska sätta? Alla, eller ja. Vad vann jag? Ingenting. Tröstpris, jävla. Rappa på med kanonerna här nu. Det gick inte så bra det där, va? Nej, det gjorde det. Jävla säker du var. Rappa på med kanonerna här nu. Rappa på med kanonerna nu. Rappa på med kanonerna här nu. Åh, jävlar! Han har en kvar också! Han har en kvar, vad får han nu? Han måste vinna dubbel på. 1000 spänn. Ge 1000 spänn. 1000 spänn. Vad? Han sa... Va? Han får välja på då. 1000 spänn. Ta skitkurven! Sex korvar 120. Tömmer disken varenda gång vi går förbi här. Marcus, vad är betyget? Jag tror faktiskt 3.5 av 5. Det var jävligt gott, men det var... Jag tänkte inte det var så gott. Jag tyckte det var... Det skulle inte vara råa räkor, det skulle vara typ stekta. Det fattas nog. Mm. Jag åker i soporna. Det är ju en helikopter i... Var fan är den? Vi ska flyga helikopter nu. För... Vi tar den hem.
Jag var så jävla rädd. Fy fan. Jag ångrar mig direkt. Det kändes som ett jävla hemmabygge. Och det var skaka överallt. Jag var så jävla rädd. Och jag var så höjdrädd. Och så tänkte jag så här. Fy fan också. Jag ska ge upp den skiten igen. Och jag kände så här. Och som jag. Fan, om jag bara klarar det här liksom. Så ska jag lova. Jag ska aldrig mer åka sån här skit igen. Nu ska jag åka hem. Usch. Det är tur att det bara är marken en gång om året, eller hur? Ja, det är tur det. Ja. Hemma och äter glass. Nej, jag sa aldrig mer att äta mig glass. Vad är det? Inget. Där sör vi. Gud som fan. Jag skulle ta lite räker. Vad fan är det här? Det här är fan ingen räka i alla fall. Jag håller på att glömma kissemiauerna. Sånt här, det är viktigt att dricka mycket blåbär och hallon. Sånt här gött att ha i kylskåpet, små flaskor. Det här är ju bästa drop-in-slaget jag har hört. Solosium, drop-in har jag hört. Jag är så halvsugen på Volvos nya X90. Men den är så jävla, är så liten. Så litet bagageutrymme. Det är typ som en, man kan lägga, alltså det är som en. Den ser skitstor ut, och så är det värsta lilla bagageutrymmet. Har du takkort? Och pump, jävel 4, pumpa 4. Takkort och tanka. Är det någonting jag gör mycket så här och tanka i alla fall? Ska man titta in i där, i rakt in i linsen? Jag håller på att träna på det här och vlogga. Det är lite svårt tycker jag. Jag vet inte vart man ska titta, och så är det lite pinsamt att gå runt och prata med sig själv. Men så här på macken, obemannad mack, det funkar bra. Det funkar faktiskt. Det ser coolare ut med glaja, va? Mm. Är det någonting jag gör mixar och tanka? Mm. Till förrätt så blir det... Petra, vad blir det till förrätt? Det vet jag. Gissa vad det blir till förrätt. Nej, skagen. Ja, nej, det är ju... Ja, det hade man kunnat gjort. Det här är ju räkor. Vad tror du att jag... Vad brukar jag göra med räkor? Soppa. Vad heter det? Stark soppa. Het räksoppa. Het krämig räksoppa. Och sen så... Det blir förrätt. Och så till efterrätt så... Fast då skulle jag ta skagen istället. Och sen till... vad heter det här? Varmrätt. Så blir det biffar med potatis. Och gränssås. Gott. Ja. Och sen så blir det bärs. Flatrökt skinka. Flatrökt? Jag vet inte, du ska ju skinka. Jag vet inte vad man ska ha. Jag äter inte så mycket skinka. Och så här, de åker in i frysen. Kall öl kan det vara det godaste som finns. Och varm öl är det äckligaste som finns. Här är de här. Vad kul då när... Vad heter det? Oj, där. Vad kul det var när jag hade haft poolparty, eller Petra var inte hemma och jag hade haft poolparty. Och så kommer hon hem, jag ligger typ bakfull i sängen, och sen så kommer hon in och frågar: vems trosor är det som ligger på botten i poolen? Oj. Oj, sådär, lyckat. Ja, det var den dagen. Första vlogginlägget. Känns bra. Gick helt okej, tror jag. Ja. Mm. Yeah.